Vi ska nu kika på en implementation av bubble sort i JavaScript. Det finns jättemånga olika sätt att sortera datamängder på, och att lagra data i form av arrayer är ganska vanligt, och det är väldigt vanligt förekommande att man vill kunna sortera såna här datamängder. Av den anledningen så finns det jättemånga olika sorterare att tillgå. Vi kommer att märka att naturligtvis har JavaScript enkla inbyggda sorterare. Men jag tänkte ändå i att träna på arrayer så är det jätteeffektivt att använda sig av en bubble sort implementering för att träna på arrayer. Nu är det så att bubble sort i sig däremot inte är direkt effektiv. Bubble sort är ett skolexempel på hur man kan sortera datamängder, och det är en väldigt ineffektiv metod att sortera på. Så när man i arbetslivet eller där det verkligen är viktigt, så att säga, om man ska sortera en datamängd och föreslår en bubble sort, då lär man få lite konstiga ögon på sig. Bubble sort är en sorteringsalgoritm som fungerar på det sättet att om vi har en datamängd så kommer den att jämföra två stycken intilliggande element med varandra. Den jämför två stycken element med varandra som ligger bredvid varandra, och om det visar sig att de här två elementen ligger i fel ordning så byter den helt enkelt plats på dem. Så om vi tänker oss att vi har en datamängd kanske bestående av 5 stycken siffror, så jämför vi de här siffrorna 2 och 2, och om de ligger i fel ordning så byter vi helt enkelt plats på dem. Och så fortsätter vi till nästa positioner och byter plats där också. På det sättet så kan vi då jämföra och sortera en array av till exempel siffror, och det är det som vi nu ska implementera i JavaScript. Jag har gjort en ny fil här som heter 7bubblesort.html, och det är i den filen som vi ska nu skriva vår sorterare. Jag vill ha ett utseende på det sättet att jag vill ha först själva bubblesort-funktionen och sådär. Men vad det lider så vill jag i alla fall ha en array. Vi kan väl kalla det för min array. Min array ska vara en ny array, och den här arrayen ska innehålla siffror. Så där många blir strålande. Så nu har vi en array innehållande ett visst antal siffror. Och därefter så vill jag ha en utskrift av hur arrayen ser ut. Så vi säger document.write. Inga b dokument sist jag kollade i alla fall. Vi skriver ut document.write med en h1-tagg till exempel. Före bubble sort, och sen så vill jag därefter köra bubble sort på den här arrayen som heter min array, och efter det så vill jag skriva ut hur arrayen ser ut efter bubble sort. Vi behöver ha någon funktion som sorterar eller som skriver ut arrayen också. Vi kan väl ha en funktion som vi kallar för ArrayPrinter som får reda på min array. Ungefär så där vill jag ha utseendet. Jag vill skapa en array. Därefter så vill jag skriva ut före bubble sort hur ser arrayen ut då. Och sedan vill jag köra bubble sort på min array. Och därefter vill jag skriva ut arrayen efter bubble sort. Det är så jag vill ha det i alla fall. Ska vi börja med att implementera ArrayPrinter, så gör vi som så att vi gör en ny funktion som heter, tar vi och kopierar det så det inte blir tokigt, function ArrayPrinter, får som indata en array som vi kan kalla för min array även här. Den här ArrayPrintern ska gå igenom alla positioner och skriva ut innehållet i den här arrayen. Vi går lämpligen igenom arrayen med en for loop som vi använder en variabel i för att loopa på, och i ska vara mindre än min array.length
Och sedan så ökar vi i:s värde för varje iteration i loopen. Och det som vi gör för varje iteration är att skriva ut innehållet i arrayen med hjälp av document.write. Vi skriver ut vad vi har för innehåll i min array på positionen som vi besöker för tillfället. Och därefter så kan vi lägga på ett litet mellanslag för att få viss skillnad mellan de här utskrifterna. Vi skulle kunna lägga på till exempel ett streck också, eller bara ett mellanslag. Någonting som gör att vi ser skillnaden mellan elementen. Vi kan lägga på kanske två mellanslag också så vi ser tydligare skillnad på de där. Så där fungerar ArrayPrinter. Vi ska nu implementera BubbleSort. Och BubbleSort implementerar vi på följande vis. Jag tar först och flyttar den här funktionen så jag har funktionerna bredvid varandra här uppe. Tycker jag är lite snyggare. Function som vi ska skriva heter BubbleSort i alla fall. BubbleSort får en array som invata och det är den här arrayen som BubbleSort ska se till att sortera. Så sorterar vi då en array med BubbleSort. Det gör vi med hjälp av en sats. Vi behöver en lorlor som kontrollerar så att vi bara behöver loopen. Vi behöver värde att låna på. Vi ska hålla på min array.längd stycken platsen och vi ökar i med en etta för varje iteration. Kopierat det där och det där och det blir lättare. Det där kan vi kalla för den yttre for-loopen. BubbleSort kommer att behöva gå igenom arrayen dubbla gånger så att säga. Vi behöver en genomgång för yttervarvet och sen så för varje yttervarv behöver vi gå igenom så många platser som det finns i arrayen. Vi behöver en for-loop som gör det så kallade innervarvet av arrayen också. Och den här for-loopen ser ut ungefär som den förra. Vi ska däremot inte hålla på längd stycken platser utan längd minus ett. Anledningen ger sig om man noggrant undersöker hur BubbleSort fungerar. Därefter så ska vi då kontrollera om två element ligger på samma plats eller inte. Det gör vi med på en if-sats. Om innehållet i min array på den positionen vi besöker för tillfället är större än innehållet i nästkommande arrayplats, det vill säga på plats J plus 1. Om det händer, då ligger dessa två element i fel ordning och det vi behöver göra är att byta plats på dessa två element. Alltså, om arrayplats J innehåller ett värde som är större än arrayplats J plus 1, det vill säga om vi jämför till exempel 7 och 2, då ligger ju 7:an och 2:an i fel ordning, så då behöver vi byta plats på dessa två. Detta gör vi genom att helt enkelt swappa. Så vi tar och temporärt sparar undan det som låg på den vänstra platsen. Efter vi har sparat undan det som ligger på den vänstra platsen så tar vi och kopierar över innehållet som ligger nu på arrayplats J plus 1. Så vi kopierar över innehållet till den vänstra arrayplatsen och därefter så tar vi och lagrar undan det gamla värdet till den nya arrayplatsen. Det som finns innanför if-satsen här kallar vi för en liten swap. Vi sparar undan det som finns på arrayplatsen, det som låg i fel ordning. Vi sparar undan det till en temp-variabel. Därefter tar vi det mindre värdet och sparar undan det på den vänstra arrayplatsen.
Och slutligen så tar vi vårt temporära värde, det större utav de två, och lägger på den högra utav platserna. På det sättet så kan vi då gå igenom en array, leta efter om några element ligger på fel ställe eller inte, och om vi upptäcker någon position där två stycken innehåll ligger på fel ställe så swappar vi helt enkelt dessa. Vi sparar och vi prövar i webbläsaren. Nu var det ingen utskrift alls, så då får vi göra en liten felsökning på det här. Felsöker genom att högerklicka och säger granska komponent. Vi ser här att vi har ett felmeddelande. Och felmeddelandet är i bubblesort.html på rad nummer 23. Där står det syntax error unexpected number. Vi tittar i vår fil på rad nummer 23. Där ser jag en tokighet. I all hast så lyckades jag glömma ett kommatecken i arrayen. Vi sparar och testar igen. Ytterligare fel. Högerklicka och granska komponent. Vi trycker på felet och ser att vi har ytterligare fel på den raden. Vi hoppar till programmet och kikar. Så där borta har vi gjort exakt samma sak, glömt kommatecken. Sparar och testar igen. Ser nu här att jag har bommat en jämförelse här. J mindre än min array.length ska det ju vara. Vi sparar och testar. Och nu ser vi att det fungerar. För bubblesort så skriver vi ut värdena som vi har i arrayen. 3, 3, 67, 68, 6, 53 och så vidare. Helt i ordning. Och därefter så kör vi bubblesort och vi ser att elementerna lägger sig i ordning. 2, 3, 6, 7, 8, 23, 53 och så vidare. Så det där var en implementering av bubblesort. Och bubblesort är som sagt en tämligen dålig sorteringsalgoritm, men den är väldigt bra att träna på att hantera arrayer med. Så hoppas det var lärorikt det här, trots att det var lite fel då och då.